Känner du igen mig? Du har sovit och nu har du vaknat. Nej! Du rövade bort mig! Min mor! Min far! Nej men lugn nu! Ja men hetsa inte upp dig! Ja, är vi vänner nu igen? Kan vi inte gå ut va? Vad tänker du göra? Vad tänker du göra? Erik, jag skriker om den öppnar! Det finns ingenting där. Låt mig komma härifrån! Jag har svårt att se dig. Eftersom jag har dina ögon. Erik, jag är rädd. Det är jag också. Nej, Erik! Kuken med sig. Ja visst. Det var den de tog. Så drog hon ner brallorna och visade. Men vad gjorde hon med oss? Vad är du rädd för? Vad är du rädd för nu? Ingenting. Jag hade ingen ångest. Du är inte klok. Skulle du kunna göra morsan illa? Ja visst. Måste du vara så här frökenaktig hela tiden? Måste du vara som en fröken? Det var inte igår. Tja, tja, hur är det läget? Jag fick inte sms nu faktiskt. Ja, hallå? Tja. Du, Johanna. När du har smsat här, tänkte jag. Du lovar att aldrig älska någon annan. Jag vill inte leva längre. Jag dör, du är en fransman. Får jag ta upp? Jag vill inte dö. Ser du inte hur gamarna har glufsat i sig dina ögon? Svina va? Finns inte ett jävla dugg. Annat än rena fantasier. Valser, snack, blåa dunster. Fånga dig! Glömde du lägga på luren? Jag måste ut! Nej. Rakt.
din eller? Nu har det börjat. Jag vet att jag är mesig och feg och klen och så. Jag ska återvända hit som en vinnare. Och de ska få knäböja för mig. Som inför en gud. För jag ska återvända hit. Tjena flottan. Vad ju duktigt utav dig. Men det är ju värd en belöning. För att vara så lydig. Vinnare. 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 Du kan färre. Duk. Jag är det ensamma skinnet igen. Man måste vara i form för att kunna slåss. Jag ska bli världens bästa skinner. Huvud, hals, rallmagen, kuk, skepen, ankel. Jag vill inte ha morsans kärlek. Men så ser han. Jag hörde frasandet från deras jeans. Pump, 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 pump. Jag greppar tag i halsen på dem. Trycka ut ögonen på dem. Nu hade jag honom. Men när jag närmar mig från mitt honom. Slog han upp ögonen. Det är dum du Buddha. Och när jag puttar på mig på bussen, strunta i det. Hon läser Dharma. Red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful.